Min mamma har krigat sig genom livet, men hon har gjort det med ett leende. Hon har hittat de små stunderna av glädje och fokuserat på dem. Hon bor nu med en djupt alkoholiserad man hon skilt sig ifrån. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Söndagsångest. Som ni hörde i introt så förstår ni säkert vem dagens gäst är. Men innan vi tar in honom i bilen så vill jag presentera dagens sponsor som är BookBeat. Med koden SONDAGJANNE så får ni alltså lyssna helt kostnadsfritt. 60 dagar helt gratis, ingen bindningstid, ingenting. Jan Emanuel är alltså dagens gäst i Söndagsångest och han har ju en bok som heter Så var det med det. Som ni hörde här i introt så lyssnar jag på den just nu. Så att dagens gäst är alltså ingen mindre än Jan Emanuel och han är ju faktiskt just nu väldigt, väldigt aktuell. Han ska ju då med Sara Skyttedal ha startat något helt nytt parti och kliver ut Socialdemokraterna, så som jag har förstått det. Det är en soppa hörni, men vi ska ta reda på allt. Jag vill att ni ska få lära känna, men framförallt så vill jag ju luska i vad fan är det som händer och vart åkte den där helikoptern. Alltså det har varit så mycket artiklar all over, så jag är så nyfiken. Vi välkomnar honom in, Jan Emanuel. Shit, länge sedan, du har ju flytt landet liksom. Här kommer den på, från start. Nu är jag hemma igen. Du är ju everywhere just nu. Bra timing. Ja, eller hur? Alltså riktigt bra timing. Jag har ju ingen koll alls på politik. Så att såhär, om du förväntar dig att du ska få riktiga såna här frågor som rör politik, så tror du fel. Mm, då tar vi första lärovalsen då. Det är att allting som du tycker som har med samhället att göra är just politik. Så om du, att hitta någon som inte tycker någonting om någonting, då är den personen död. Ja. För man har alltid någon synpunkt eller liksom hur man vill att landet precis, ska se ut. Precis så. Så den politiken går liksom inte att ducka. Nej. Det är därför politik är till för alla. Men de politiska partierna tjänar på att inte bjuda in alla. Och det behöver man göra någonting åt. Ja. Jag tror att det finns väldigt många som sitter med knutna nävar i byxfickorna. Tänk den här sista grejen, den här 12-åriga grabben som inte längre har någon farsa. För att farsan sa ifrån när det kom ett gäng jävla jiddefolk. Och så pappan ifrån att, vad gör ni? Ge fan min grabb. Då blir han skjuten. Vi kan inte ha det så. Nej. Alltså om man inte säger ifrån nu, om man inte gör någonting drastiskt, då har vi gett bort vårt samhälle till de här jävla skräpmänniskorna som nu är ute och skjuter folk. Mm. Som sköt den 12-åriga grabben har ingen farsa nu. Nej. Det är äckligt på en nivå. Och att man då tillåter utvecklingen fortsätta åt det här hållet. Den här senaste satan som slog ihjäl en 16-åring som högg han i tinningen med en jackkniv tills han dog, som inte ens blir inlåst. Han får inte ens samhällstjänst, utan samhället släpper ut han igen. Och det är för att han är för ung eller? Ja, dels för att han var ung, men också för att man menar på att det finns ingenting som visar på att han medvetet dödade honom. Ja, men alltså lägg han ner! Han högg in tinningen med en jaktkniv, men det var inte meningen att han skulle dö. Dessutom hade det här äcklet skrivit ett sms innan, där det stod så här: jag ska hjälp dig. Och tingsrätten bara, nej men det kan betyda olika saker. Den ilskan som sånt här skapar. Vi kan inte bara sitta hemma och gnälla med varandra. Nej. Utan man måste gå in. Man tvingas engagera sig politiskt för att de här vidrorna ska vara inlåsta och inte släppas ut. Men jag tror att det är ganska många som så här inte, alltså känner sig maktlösa liksom, för det är man ju. För typ så här, jag pratade med mamma när det var som värst, eller det är ju lika illa nu med gängkriminaliteten. Ja. Så var det ju väldigt, väldigt mycket snack om så här, vad ska vi göra? Och det var så här, vi skulle införa ungdomsfängelse och grejer. Och då hade jag min kamera på när jag och mamma åkte. Och då sa jag så här, fan jag tycker det här är riktigt knas. Alltså så här, vad tror hon att det ska lösa? Och då började jag prata. Och då sa hon så här, nej men Malin, jag vill faktiskt inte prata om sånt här. För det är ju ändå ingen skillnad det jag säger liksom. Nej. Så att det är väl det som många känner. För alla vet ju vad de vill och hur de vill att Sverige ska se ut. Men man tänker väl att, ja men det där löser ju de otroligt duktiga politikerna. Jag fick ett sms av en advokat som jag jobbar med. Mm. Och då skrev han att jag säger åt mina barn att när det blir konflikt, backa. Lägg dig inte i. Om någon hotar dig så bara ge upp. Mm. Om någon gör fel, lägg dig inte i. Om någon hade sagt när vi var små så här. Sådär, vi kommer tvingas att uppfostra våra barn. Att när de ser någonting som är fel, då ska de inte göra någonting åt det. Mm.
för att de riskerar att bli mördade. Ja, exakt. Jag blev uppfostrad att om du ser någon som är taskig mot någon annan, då ska du ingripa. Mm. Om någon blir mobbad, om någonting händer, då ska du ingripa. Och nu tvingas vi, för att vi har tillåtit samhällsutvecklingen bli så katastrof, så vi tvingas lära våra barn att inte bry sig om när någon blir utsatt. Mm. Fast det handlar ju mer om att backa för att inte hamna i trubbel. Ja, ja, ja. Men alltså, det är lite bitförbannat. Så kommer du, måste du lära dina barn att när du ser någon liten jävel blir misshandlad, lägg det inte i. Mm. Vi kan inte ha det så. Nej. Vi måste kunna fortsätta. Nu har vi våldsmonopolet ligger hos polisen i Sverige. Mm. Men i och med att våra snutar har blivit så pass mjäkiga så att till och med de backar, så måste vi vända på systemet på ett sånt sätt. Så vi ska ge mer möjligheter till vanligt folk att faktiskt säga ifrån. Om vi inte gör det nu, om vi inte ser till så att våldsmonopolet agerar så att de här äcklarna tvingas backa och bli inlåsta, då kommer vanliga människor tvingas beväpna sig själva. Vanliga folk kommer tvingas till att starta små grupper för att själva agera. Och när vi är där, då kommer det bli knasigt. Men det finns ju inte så mycket som... Ja, men det är jättebra. Alltså, vi kommer gå in mycket mer på det där, tro mig. Men du har flyttat från landet. Eller är det bara... För du hade ett hus som du sålde nu, eller? Jag sålde ett hus i Maria. För det sa du till mig. Mm. Och sen så har du flyttat då till Gran Canaria. Eller? Jag har inte flyttat. Alltså, jag bor ju fortfarande i Sverige. Men jag pallar inte vara när det är kallt. Nej, jag skrev det också. När jag skrev och frågade igen om vi skulle spela in. Så skrev han, jag är inte i Sverige just nu, jag pallar inte svenska vintern. Så jag bara, tänk vad härligt det var om man bara, fan trött på det vädret, jag flyttar. Det kan man ju för sig göra, men det krävs ju lite deg och så vidare. Men okej, men jag tycker det är lite oklart att du av alla ställen valde, för du valde ju, vad heter det? Playa Ingles, alltså det är ju typ, jag gillar inte att säga det ordet, men det är ju lite typ white trash liksom, eller? Mm. Ja. Ja, det. Hur kommer det sig att du valde det? För du sa ju, i Marbella så var du ju så jävla trött på att, ja men det var som att man hade flyttat hela Stureplan till Marbella. Och det var ju mycket kriminalitet och bla bla bla. Mm. Och så väljer du det här liksom, det känns lite oklart. Om man översätter white trash till vad det egentligen betyder, så är det egentligen bara underklass. Arbetarklass. Gud, som inte jag säger. Arbetarklass som inte vet hur de ska bete sig. White trash kommer ju ifrån egentligen i grunden ett nästintill rasistiskt begrepp, för man skriver ju white trash med tanke på att man menar på att andra färger är ju trash av sig själv. Så när man är white trash, då är det egentligen man syftar på någonstans mellan trasproletariatet, det vill säga det som är under arbetarklassen och den vanliga arbetarklassen. Mm. Men det trashiga är just att man kan inte bete sig helt enkelt. Och det betyder ju som sagt för att jag har flyttat in i ett kvarter bebott av turistande arbetarklass. Det är alltså engelsk arbetarklass, det är svensk arbetarklass, tysk arbetarklass. Och det är alldeles korrekt, alltså de dricker bärs mitt på dagen och de röker och många är feta, precis som det är liksom en underklasssjukdom. Och de kan bli högljudda och jag bara älskar det. Ja, du älskar det? Jag älskar det. Jag är, per definition. Jag är ju också det. Och så är ju Kanarierna. Det är inte flashigt, det är billigare, det är bilder på käket. Det är jävligt vanliga människor som har kämpat för att kunna vara iväg en vecka på semestern. De har jobbat hela året för att få råd att åka iväg en vecka. Mm. Och där kan de ha råd att ta in på ett trestjärnigt hotell. Och de är så jävla tacksamma och glada över att de faktiskt har fått råd att komma iväg. Och det är den bästa klimatet i precis hela Europa. Det finns ingen annat ställe i Europa där det är lika solsäkert som Gran Canaria. Sydsidan. Året runt också ju. Året runt. Anledningen till varför jag ens frågade, det var bara för att det var så himla stor. Jag vet ju att du gillar fina bilar och det är båt och väldigt mycket lyx liksom. Så det var bara så här, shit var oklart. För det var vår gemensamma vän Marcus som berättade för mig. Han bara, du vet exakt vart han har flyttat, va? Och jag bara, men va? Gud vad oklart. Jag tänkte mer att det var ett ställe där det typ var fulla britter. Förstår du vad jag menar? Men det är det också. Du sitter där och är tacksam och dricker sin bärs. Knäcker den första vid 10. Sen så kör de fram till nästa 10. Och så bara sitter de där och jag tycker de är rätt sköna. Ja, men det är ju fantastiskt. Är du väl igenkänd när du går där på gatorna? Ja, men alltså, jag har ju varit där så många år tidigare bara som turist. Så de som jobbar där nere känner jag ju de flesta. Jag umgås ju mycket folk som bor där nere. Så har det ju blivit. Mm. Och man har ju sina stammishak där man hänger mycket. Mm. Är det du och familjen som har flyttat dit eller har du flyttat dit själv? Familjen är nere när de kan vara lediga. Mm. Men min fru, hon har ett jobb. Mm. Mina barn, min dotter studerar ju och Mattias jobbar ju. Mm.
Och det gör ju jag på mitt sätt. Men jag väljer ju var jag är någonstans. Ja men exakt, då, vilket är ju otroligt. Mitt val är att inte vara där det snöar. Det här kan ju låta vidrigt för er som tittar. Utan det var faktiskt min pappa som frågade. För jag var så här, han har precis lyssnat på din bok. Mm. Därför han bara, men hans fru, vad jobbar hon med? För hon jobbar väl typ... jag kan ha fel, förskollärare eller? Hon är rektor. Hon är rektor, exakt. Så inte helt. Nej, inte helt fel, men det här kommer jag ihåg att du har sagt. Och då sa, jag det till, jag bara, men jag tror hon jobbar med skola eller något sånt där. Han bara, att hon jobbar trots att hon är gift med en som har liksom obegär med pengar. Jag bara, det ser ju en del om henne, det är väl hur nice som helst liksom. För hon hade ju rent krasst kunnat hängt med dig och hängt på grankan. Ja, och rent krasst så visst är det så. Och jag skulle ju kunna sluta vara engagerad, jag skulle kunna sluta jobba, jag skulle kunna bara sätta mig på stranden och dricka en draja. Men grejen är att gör man så, det enda som kommer hända det är att efter några månader med den där drajan, enda utveckling du har varit med om det är att du blir alkoholist. Exakt. Jag tror faktiskt inte att jag känner någon som, därför jag vet väldigt många som hade egentligen rent krasst kunnat idag sluta jobba och fortfarande leva samma liv som de lever med liksom lyx och så, men gör ändå inte det för att man vill jobba. Och det är, vissa är ju såhär, men gud, alltså när man pratar med folk man inte känner, bara, jag hade slutat på dagen om man inte kunde. Men det är ju ett mest roligt för att de kanske idag inte jobbar med någonting som de riktigt brinner för, utan de jobbar för att de måste jobba och få in pengar. Om man skulle resonera så att om jag hade möjlighet då skulle jag sluta jobba på sekunden. Då skulle man nog säga sig frågan så här, varför skulle jag vilja göra det? Och kommer man då fram till att nej, men jag vantrivs på jobbet, det är skittråkigt här. Då ska du kanske inte vänta på att du ska bli rik nog att kunna be alla far åt helvete, utan kanske tänka på vad krävs av mig för att du ska kunna byta jobb. Och tänker man att men jag har ingen utbildning, ja då kanske du ska, efter att få den utbildningen så att du kan byta jobb istället. För att vara någonstans där du inte trivs majoriteten av tiden, av ditt dygn mer eller mindre. Därför det där har jag på riktigt aldrig riktigt förstått. Därför det finns ju väldigt många som klagar på sin tillvaro och gör någonting åt det. Eller så finns det ju de som bara säger, ja men jag jobbar med det här och det, ja jag är inne i ett hamsterhjul. Men jag du får svara om du behöver. Ska jag bara stänga av så slipper du min... inte helt åldersadekvat. Alltså det var riktigt sjukt. Var det I don't know what you heard about me? Exakt. Nej men som är det där hamsterhjulet och på riktigt liksom är såhär fine med det. Och bara, nej men jag tycker det är ganska soft och liksom det rullar på. Men de som sitter och klagar och såhär bara, jag hatar mitt jobb och bla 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 bla, men inte gör något åt det. Jag kommer inte förstå. Samtidigt som jag fattar så här, många vet ju verkligen inte vad de vill göra. Men vad ska jag göra? Ja, men ibland kanske man måste stänga en dörr för att en annan ska öppnas. Jag vet inte. Det är så jag tror inte man ska... Det många kallar just för det här hamsterhjulet. Det är ju att man förknippar det med att man går upp, man går till jobbet, man går hem och så är man ledig på helgen och sen väntar man på semestern och så vidare. Det här är ju grunden för hela samhället. Det är de personerna som faktiskt lever i det här och gör det med ändå med stolthet och med viss glädje. För man gör rätt för sig, man är en del av samhället. Det är ju våra vardagshjältar. Ja. Om alla skulle säga, men jag vill inte jobba 9-5, eller jag vill inte göra det här, Jag tänker minsann inte vara hantverkare, snickare, riktiga jobb. Utan alla ska bli någon så här informatör på något företag. Om jag skulle spå framtiden, så alla de här nya flashyrkena som är så här, olika former av, så här, jag är mediatolkare för att jag ska finna olika sätt att komma ut på sociala medier åt det här företaget. Eller jag är just informationskonsult, jäda. Det är meningslösa jobb. De jobben kommer finnas under en kort period och de kommer att försvinna. Så ni som tänker att nej, men jag vill bort ifrån det vanliga för att få bli det här lite flashigare informatörsflödesgenerationen. Skit i den och bli någonting som är på riktigt istället. Ja, och 100% som du säger så här, ja, men tänk om alla hade haft den inställningen. Nej, jag vill inte vara här. Alltså vi, som du säger, vi har ju hjältar där ute som ja, precis. Ni som bär upp hela jävla samhället till alla andra, applåder till er. Ja, så hjälper du till på ett hörn.
Jag har kastat in en annan krona i det där omloppet faktiskt. Ja, där. Det är faktiskt en grej som jag måste börja säga. För jag har ju haft, jag vet inte vilket avsnitt vi är inne på nu, men jag har haft väldigt många gäster. Och nästan alla, eller nej fan, jag, alla jag har haft hittills känner jag ju lite. Så det är ju därför jag också tror att de som tittar verkligen uppskattar det. För det blir lite så här, ja, men lite gnabb, och man är verkligen sig själv. Och man pratar om saker som kanske du aldrig har nämnt tidigare. Men frågan är, har du förmågan att vara någon annan än dig själv? Nej, jag inte, har fan inte det. Inte det lite av din existenspoäng? Att man gillar dig för att du liksom, du sumpade filtret någonstans på vägen? Ja, men gud. Jag är jätteblödig idag, så jag hade typ kunnat börja gråta för en sån där kommentar. Men, nej men tack, verkligen. Och hur fan lärde vi känna den? Jag vet att vi träffades första gången via en gemensam vän, Marcus. Ja. Jag jobbar ju lite med tv-casting, så jag ville ju få med Janne i Fångarna på fortet, men det, jag fick ganska snabbt ett nej där. Hur gick det? Det gick käpprätt åt helvete. Ja. Men ja, nej, där var det tvär nej. Men då sa ju du att jag hade däremot kunnat tänka mig lite annat. Tyvärr så har ju du, det kan vi också prata om, för just när det kommer till tv, det är väldigt många som har en bild av dig om, och dels går man tillbaka way back i ditt förflutna. Det är ju lite nästan till humor i att man bedöms för sin historia och inte sin närhistoria heller, utan långt tillbaka. Och det är inte så att jag har varit, att jag har hållit som en hemlighet att jag har varit lite strulig och att jag fortfarande idag känner, det är inte så att jag har bytt plånbok, inte livsstil. De personerna som säger, nu har jag fått mera cash, och så ska man då skita i sina gamla vänner? Vad är man för människa? Ja, men då? Exakt. Så att det är ju mest det folk har åsikter om som inte känner dig. Det känns ju dels man går tillbaka och kollar i det förflutna, men sen också typ att du provocerar mycket och sådana grejer som folk är såhär, men vad fan. Alltså det som är roligt med provokationen, det är ju, vad är det man blir provocerad av? Ja, men du säger vad du tycker och tänker, och det är det som ofta kan väcka reaktioner. Varför visar att jag ska köra här? Kan jag köra här? Jag kan du. Ja, men... Ja, men här kan du komma ut. Aha, där är dåligt. Jag trodde att det var... Ja, exakt. Nej, men och det väcker ju ofta reaktioner när man är ärlig och säger så. Den ska ner ett parkens garage. Men alltså, varför visar den det då? Du ser ju. Ja, den tror att jag den kanske... Den tror att du... det där är hyfsat nytt. Så ja, det har ju gått en gång i tiden att köra. Ja, vart kör jag då Janne? Då måste... Vad är det du ska? Så... Vi ska ju till Söder. Ja, ja. Vi ska till Frankies och käka hamburgare. En ny grej som jag börjar med, att jag liksom... Ja, men lyfter något ställe som jag tycker extra mycket om. Eller liksom bara för att det ska bli lite levande. Är det lugnt att jag kör, kompis, eller? Ja, du kör. Nej, jag pratar med bilarna också. Jag tror att de hör mig liksom. Vad sa vi för något? Att vi ska åka... Ja, men innan det... Ja, men jo, att människor känner sig provocerade av att få saker i ansiktet som inte är inlindade. Ja, sen blir folk provocerade om du har en bil som går fort. Om du har en klocka... Det är ganska lätt att provocera svenska folk. Ja, men om du har en klocka... Om du har en snygg klocka blir folk provocerade. Ja, men det är det jag menar. Och istället då för att så här... Ja, men jag kanske hade då liksom... Om någon håller på och bara... Men gud vad du köper mycket märkesväskor, vilket jag inte gör. Men då kanske jag liksom inte hade så... Här är min nyaste! Du filmar och så bara, oj, nu råkade jag visa märket på bilen. Och så bara, där var det en Rolex! Det som är det roliga med Sven. Det där är ju ett sätt att driva med någonting som ligger ganska djupt hos svenska folket. Det är att om du köper någonting som du har sparat till ett halvt liv, eller åtminstone sparat till länge, så då finns det en inneboende stolthet i det. Du vill ju visa det för att det är någonting fint. Såklart. Och då istället då för att så här, säga det, kolla... Den här är jag så stolt över. Kolla klockan. Jättefin. Så då blir det så här. Och jag ska dricka lite min kolaburk här. Det är så jävla cringe. Eller killar eller tjejer. Det är någon som har tränat mycket, som har mycket muskler. Och så bara, åh, jag längtade sommaren. Fast egentligen så får man bara ett par stora tuttar in i kameran. Liksom. Mamma, men du vill visa dina tuttar. Kan du inte säga det? Så kolla, jag har köpt nya bröst. Så här ser de ut. Exakt. Eller killen så, kolla min, där är min biceps. Han bara, jag ska dricka lite. Så bara, och det är ju det jag driver med när jag säger, oj, nu råkade jag filma min klocka. Istället för att det säger det så. Men sluta låtsas. Ja, men exakt. Utan visa, var stolt istället för de sakerna som... Ja, alltså det där, jag har fått upp så jävla mycket på typ Raya och så här dejtingsidor. Första bilden, då sitter någon och liksom nästan typ så här typ och bara för att visa upp rollen på armen. Det den här killen gör när han posar, får jag göra en sån lite biologistisk koppling till vad vi egentligen kommunicerar med våra dyra grejer. Då får du säga ja. Ja. Bra. Det du vill när du ska
vara med på en sån här dejtingsida eller på alla sätt när du ska liksom försöka prata med det motsatta könet, särskilt som kille faktiskt. Så vill ju du få dem, den här tjejen att bli lite imponerad och tänka den här snubben, han är bra att ha. Så när, om vi tar det här Rolexen då till, som exempel, när han sätter sig där och bara hej, jag är med på Tinder och så visar klockan. Det han säger, det är inte så här att kolla, jag har en klocka. Han vill visa att han har deg typ. Exakt, han säger jag har mycket cash. Och vad han säger med det egentligen så här, jag har så mycket cash så jag kommer kunna vara en trygghet för dig. För pengar, det är bara en symbol för trygghet. Det enda man egentligen kommunicerar är att jag är så stabil ekonomisk så jag är en trygghet för dig. Det är exakt mig du ska välja. Och det är lite det jag också försöker visa på när jag liksom driver med de här dyra grejerna. Vad, men du, hur många bilar har du? Du har en del, känns det som. Nej, det är inte så farligt. Jag har sålt av. Jag försöker sälja av hela tiden för att inte ska sitta på så många bilar. Det är många som tror att jag har ett garage med 100 bilar i. Men nu har jag har en... den där RS6an som jag körde ner. Jag har en R8 på Gran Canaria, den där R8 Spiden. Sen Lambo i Norrköping, jag har en Charger 68 i Norrköping. Sen har jag en massa bilar som står på mig, men det är ju såna bilar som... Stillsonen, min mamma, pappa, sonen, dottern. Vilken är favoriten då? Det är ju mycket beroende på hur du ska ha bilen till. Till, såklart. Så Canarian har varit klockrent med den här R8an, för det är ändå en, vad ska man säga, jag höll på att säga praktisk bil, det var det största lugnen. Men den R8an är ju det är en ganska vulgär sportbil. Men Audi har förmågan att lyckas bygga sina bilar så att de faktiskt är funktionella. Ja. Du liksom vrider på en knapp så då går den ganska snällt. Den, även fast den ser låg ut så är den inte så låg. Du kan parkera ordentligt och du kan komma åt grejer utan att det blir katastrof liksom. Ja. Så jag tycker det, och framförallt är de tokpolitliga rent tekniskt och ja, bra motor och så. Ja, men exakt. Så du behöver inte surva den hela, du kan vara ganska liksom hårdhänt med den och de bara okej, jag fattar, och så går den på liksom. Nej, det var det jag tänkte, alltså anledningen till varför du köper så mycket bilar. Jag fattar ju, uppenbarligen har du ett intresse liksom. Jo, jag har ett intresse. Men därför det är ju väldigt mycket, alltså jag har ju varit på din båt där en sväng också. Är det lite, ska jag höger? Nej, framåt. Jag vet inte exakt hur den här gatan. Nej, inte jag heller. Alltså jag fan alltså. Jag vill att vi håller till höger och sen kör precis. Nej, men jag fattar ju att du har ett intresse och så vidare och att du har den ekonomin så att du kan köpa alla de här grejerna. Men är det någonstans lite också bara för att så här, jag är Jan Emanuel, jag vill att alla ska se när jag kommer typ. Alltså, om man verkligen försöker spegla sig själv, så vad är, om man säger så här, jag vill att folk ska se när jag kommer. Ja. Det är ju, det du söker där, det är ju bekräftelse. Och säger så här, okej, jag får bekräftelse i att människor ser mig. Exakt. Och jag tror att bekräftelsen ligger definitivt hos mig. Jag vill bli bekräftad. Jag tror inte att jag är speciellt unik i det. Jag tror att vilja ha bekräftelse är ganska vanligt. Ganska vanligt. Ja. Sen att jag är väldigt, att jag överdriver mina grejer för att kunna både kunna driva med mig själv och bjussa på det. Men också att jag har ju en möjlighet som få faktiskt kan ha, och det är jätteorättvist, men jag har ju en hög med pengar, och istället då för att bara köpa aptråkiga värdepapper så kan jag väl köpa någonting som jag verkligen trivs i, men som också ger mig en bekräftelse och samtidigt kan reta folk i ett, ska jag säga, högre. Så ja, då gör man ju det. Ja. Sen kanske du skulle vara ta i att jag köper en båt bara för att folk ska se mig när jag kommer in. För att det är ganska behagligt att ha en båt och kunna ta med sig liksom så många man känner för ut en sväng och bo i på sommaren och så. Du hade ju absolut kunnat köpt en mindre båt och fortfarande fått vara när du kände och liksom bo i den och så vidare. Men jag gillar inte att ha näst störst båt i hamnen. Nej, det ska vara störst. Ja, alla gillar ju uppmärksamhet. Det gör jag med också. Ibland så går jag liksom bara ut och sätter mig på en bar eller går ner till Stureplan eller vad det är för att få lite bekräftelse. Det kan vara liksom att någon kollar på mig liksom. Ja, men det är ju väldigt, befriande i att kunna säga det. Ja, att du gör det. Ja, nej, men alltså, de flesta, de lever ju en fullständig förnekelse så här. Nej, jag gör det här bara för mig själv. Ja. Okej. Okay. Det du gjorde i morse när du tillbringade 2 timmar i, du ska dit om du nej, det jag har koll här. Okay. Det kommer bli rätt. Det visar alltid sådär när man kör här, men man kan köra här och så kommer man ut där. Att man då ägnar all den här tiden som tjej att sminka sig 2 timmar. Mm. Alltså, nej, det gör jag bara för min egen skull.
Är det verkligen sant? Om du hade varit hemma exakt hela dagen utan att gå ut, hade du verkligen sminkat dig lika mycket och satt på dig de här kläderna om du inte skulle gått ut? Jag hade inte sett ut så här om jag skulle sitta hemma och redigera på en video liksom. Nej, det tror inte jag heller. Nej. Och så tittar man då till män utifrån vad vi handlar, vad vi köper, också hur vi klär oss eller vad vi ställer till med. Och då så här, nej, jag gör det här bara för min egen skull. Mm. Nej. Nej, det gör det. Låt oss vara ärlig, det suger ju också att höra det. Och det är samma för mig, jag har inte heller ett överflöd med pengar. Men om jag sitter och bara, åh herregud vad onödigt att han köper en sån där stor båt. Och bara, det måste ju bara vara för uppmärksamhet. Mm. Så innerst inne så är det ju lite avundsjuka. Alltså jag hade ju inte tackat nej om jag fick den. Du behöver aldrig betala för bensin eller någonting, men du får ha den och åka hur mycket du vill. Jag hade ju inte sagt nej, det fattar ju vem som helst. Jag tror inte någon som kollar på den här hade sagt nej. Nej, jag tror att just pengar är det nog väldigt få människor som generellt skulle tacka nej till. Jag tror exakt att de absoluta majoriteten av alla människor egentligen skulle vilja vara rika. Så tror jag absolut att det är. Eller så här, jag vill vara rik men jag vill inte ha för mycket pengar. Jag vill jättegärna ha för mycket. Är det så? Jag men skulle kunna säga så här, när man säger så här, för mycket. Det finns några saker som det är väldigt svårt att få för mycket av. Det är kunskap, det är väldigt svårt att få för mycket av. Jag skulle också säga att pengar är någonting som är väldigt, väldigt svårt att få för mycket av. Ja men precis, man kan ju alltid bränna dem på ett eller annat sätt. Men jag bara såhär, jag kan, eller vi kan ta till exempel så här Exit-serien. Ja eller såhär, tänk dig om du nu skulle, om vi pratar, vi tänker såhär, för mycket pengar. Ja. Sen du bara, nu kom din 10 miljoner för mycket på kontot, vad ska jag göra? Så finns ju möjligheten att faktiskt göra någonting för andra. Exakt. Och då kommer man tillbaka till den delen, att kunna använda den här tryggheten och också makten. För det man glömmer bort är att kapital, det är också makt. Mm. Både kunskapskapital är makt, men ekonomisk, att ha mycket pengar, det är verkligen ett uttryck för makt. Och genom att du har pengarna själv så ges det också möjlighet att kunna fördela makt utifrån att du faktiskt kan göra någonting mer än att bara köpa båtar för dem, om man så känner. Ja men exakt, alltså så här, jag hade ju gärna haft så mycket pengar så att jag hade kunnat bjudit med mina vänner och min familj på resor eller skänka till välgörenhet och sådana grejer. Det som jag menar med för mycket pengar, det är ju typ om man tar då snubbarna i Exit som exempel. Det som pengar kan göra med en människa. Men det är en väldig skillnad. Det är typ mer det jag tänker på. Det är en väldig skillnad på att ha för mycket pengar och att inte ha någon moral. Mm. Att vara en dålig människa. Du kommer ju inte sluta vara en dålig människa för att du har mycket pengar eller lite pengar. Nej. Och människor som beter sig illa i tron om att de är någonting mer än någon annan för att de har mycket stålar. Ja. Det är ju en skitmänniska. Ja, exakt. Det går ju inte att komma ifrån. Nej, men det är det jag menar, att man kanske kan bli en skitmänniska av för mycket pengar. Förstår du vad jag menar? Inte att man är, utan... Jag tror att det blir så. Att om du är en dålig människa, men du har inte vågat blomstra ut för du har inte haft någonting att komma med. Mm. Men sen då, det har inte varit så kul för dig i skolan, det har inte varit så kul för dig på jobbet. Och sen så till slut så fick du upp de här pengarna. Du vill hämnas runt omkring dig. Mm. Då törs du visa vem du faktiskt är, för du tror att nu minsann, nu har jag cash, nu kan jag bete mig hur jag vill med folk. Det är då jag önskar att örfilen kom. Ska inte du låta mig köra först nu den lilla taxi-Janne? Taxi-Janne, alltså jag kastar mig så konstigt. Men chilla, men det jag skulle säga om för mycket pengar, för det här frågade jag ju dig. Jag bara, har det hänt någon gång typ så här att, nej men folk i stort sett typ frågar dig så här, vad fan, skulle inte du kunna dra en skön swish till mig om du har så jävla mycket pengar, till exempel. Hela tiden faktiskt. Ja, det är ju RLS-plats, alltså jag skiter i, se på mig. Vi ska ju bara in och hämta, men vi ska ju lasta in oss själva på hans krog. Ja, exakt. Så du kan det här är dyrt jävla last. Hade du kunnat dra över 3 miljoner till mig utan att du faktiskt hade känt, fuck. Jag skulle kunna dra över 3 miljoner till dig utan att det påverkade mig. Mm. Men jag skulle inte kunna dra över 3 miljoner till dig utan att det skulle kännas, fuck. För att det finns ju en alternativ användning för de här 3 miljonerna. Jag skulle säga, jag tycker du är jättetrevlig, men jag tycker inte att du är 3 miljoner, hej, här får du en gåva. Fast det är jag ju typ. För alternativanvändningen, säger du att jag skulle till exempel lasta in de här pengarna i någon organisation som jag verkligen tycker om. Mm. Ta till exempel Sea Shepherds, det är en hjälteorganisation. Sea Shepherds, blir medlem. Till exempel, alla de här folkerna som är ute och skjuter valar. Jag vet inte om ni har sett de här filmerna när folk så klubbar ihjäl sälar på
ett sätt som man inte fattar hur det funkar. Det är olovlig utfiskning av haven som på riktigt skadar miljön. Inte någon sån här lallaridiot som sitter på och hindrar folk från att köra bil. Utan hjältar som på riktigt förändrar. Det de skulle kunna göra med 3 miljoner, det är ju någonting som påverkar på riktigt. Drivkraften, du känns inte som någon som har pengar som en drivkraft till att fortsätta med allt du håller på med. Men, men vad är det som driver dig? Är det pengarna eller vad är det som driver dig i allt du gör egentligen? Jag är en fattig man med mycket pengar. Drivkraften fram till att jag slutade vara den fattiga mannen utan pengar, det var definitivt stor. Pengar. Jag har, det är därför jag menar, nu har du. Jag har varit fattig och jag tyckte det var så satans värdelöst. Jag vet hur det är att vara fattig på riktigt. Det finns ingenting romantiskt, det finns ingenting kul. Det är bara värdelöst att vara fattig. Så jag krigade hårt för att slippa vara fattig. Nu slipper jag det. Mm. Då är ju inte pengarna längre en drivkraft. Nej, för att jag har dem redan. Nu, jag har möjligheten att glissa runt och vara lite god och göra schyssta grejer. Och privilegiet att kunna både påverka och gå runt och vara de här goda gåvornas givare. Jag lever ju med den tacksamheten hela tiden. Jag jobbar ju med mig själv för att liksom komma ihåg, var tacksam din jävel. Ingen blir rik av att bara kämpa hårt. Utan det finns omständigheter. Du kan kalla det för tur, många blir arga då. Men omständigheterna som gjorde att du landade på ett speciellt ställe vid något tillfälle. Du tänkte rätt, du har också tänkt fel. Nu blev det bra den här gången. Mm. Men fortsätt bara vara tacksam. Gå inte runt och tro att du är så satans cool för att du har lyckats med någonting. Jag har haft en väldigt bekväm vardag. Mm. Nu väljer jag att offra min bekväma vardag för att försöka rädda ett land som värdelösa politiker, att under tiden som de har förstört landet så har de fått sig en bekväm vardag. De måste vi få bort och vi måste göra en förändring för att landet ska kunna bli tryggare och bättre och kunna ge Sverige en bättre deal i EU. Absolut. Men primärt att få det här landet tryggt igen. Det tycker jag är värt att kämpa för. Mm. Det är till och med så mycket värt så jag åker ifrån min solnedgång på Gran Canaria för att sätta mig i det här regniga, sitta och kriga med det här nya projektet och folklistan för att försöka förändra politiskt i Sverige och EU. Vi kommer komma in lite mer på den här folklistan efter vi har käkat hamburgare. Ja. Men innan vi går in och hämtar hamburgare kommer jag på en till sak. Därför du har ju släppt en bok, Så var det med det, heter den. Jag började faktiskt lyssna lite på den när jag åkte i bilen. Mm. Jag har en sponsor till den här videon och det är BookBeat. Och den finns ju där. Mm. Så att jag har precis börjat lyssna på den. Men skulle inte du bara kort, du behöver absolut inte dra jättelångt. Men vad får man när man lyssnar på den boken? Vad är det för historia? Då får man verktyg till hur man ska ta sig ut ur böka situationer. Men där man inte bara skriver en bok. Oj, oj, det här har jag varit med om. Herregud, vad det var jobbigt. Och nu är jag superbra. Hej då! Berättar jag någonting som har varit bökigt, där jag har satt mig i situationer som kanske inte var superbra, så berättar jag också om en strategi att komma därifrån. Man skulle kunna säga att det är lite av en självhjälpsbok. Man blandar och använder det självbiografiska för att ge verktyg att kunna hjälpa andra. Jag lyssnade lite och du går ju verkligen tillbaka lite i eller din uppväxt liksom. Och för som du säger och det som är väldigt intressant, att du kommer ju verkligen från, du har varit fattig och du har varit nere på botten. Och det har varit lite olagliga saker. Och tagit dig ur. Och uppenbarligen lyckas jävligt jävligt bra. In, lyssna på den boken. Rekommenderar både jag och Janne er att göra. Men alltså det där är ju på riktigt alltså, ska jag bara säga om just böcker. Jag har ju fått, jag vet inte om jag har sagt det till dig, jag har ju fått en ADHD-diagnos. Du ser. Ja, så det har jag absolut fått. Men en, det kommer som en fullständig chock. Ja, det gör det, va, eller hur? Ja, det är ingenting jag liksom. Jag är ju faktiskt terapeut i botten. Behandlingspedagog, behandlingsassistent. Och jag har jobbat med just människor med diagnoser i hela mitt liv. Så det var inte så att när vi har umgått så att jag så här, undrar om det kan vara så att hon har undrar hur det här är. Jag skulle komma till att jag kan ju verkligen inte läsa. Eller jag har jättesvårt att läsa böcker. Och jag har ju insett det nu när jag fick min diagnos. Men just sådana grejer då. Och jag sa det direkt när jag var klar. Jag kan säga så här att hela vår familj har ADHD. Och det har ju kommit fram nu liksom, att det visar sig så. Men så jag har ju inte kunnat läst böcker.
böcker. Alltså jag har inte läst liksom en bok sen Sundsvall brann, höll jag på att säga. Men, och pappa var ju likadan. Så han var så här, nu har jag köpt Jan Emanuels bok här. Så han skulle liksom, jag vill sitta på kvällarna och läsa den här boken. Men det är till slut, det går. Och han bara, jag är så intresserad och jag tycker den verkar så bra. Men det går inte att läsa. Och då sa jag, men du, laddade ner BookBeat. Lyssnade ut den på, alltså, och nu har han ju lyssnat ut den. Så han tycker du är svinnice. Ja, vad glad jag blir. Hälsa farsan. Hälsa Roger. Roger, peace out. Nu ska vi hämta burgare. Riktigt feta skor har också. Det får han ju vara. Är du vig? Om jag är vig? Ja. Hade det rent krasst kunna gått och ta upp skon så vi kan visa dem. Oj, alltså fy fan vilka feta. Okej, låt oss hämta hamburgare. Maten är hämtad från Frankis. Alltså jag är så taggad. Nej, men det finns ett så här YouTube-nätverk som hör av sig och bara, du ska vara hos oss. Och då hjälper de dig med samarbeten och sponsorer. Och det kan vara ja, men så här premium-annonser och så vidare. Och jag gick med ett, för jag hörde att det ska man göra liksom, för att man får hjälp. Så jag gick med ett och läste, jag läste kontraktet, men jag fattade inte, för då stod det att de skulle få 70% av annonsintäkterna. Och jag trodde ju givetvis att det var de annonserna som de lägger in åt mig, alltså det extra, det som jag inte själv gör. Nej, det var det inte. Så det visade sig, så att egentligen om det var första månaden när det faktiskt bara, oh shit, nu börjar visningarna gå upp så att jag verkligen drar in pengar på annonserna. Då hade jag ju råkat signa med de där åsnarna. Så att de tog 70%, de sålde ingenting på mig. Men skulle inte, om man ska bränna någon, då måste man ju fullfölja med namn och grejer. Kan vi inte bara elda upp dem? Om de blåser folk på det sättet, då förtjänar de inte att bli namedroppade. Jag vet bara, jag måste bara kolla igenom kontraktet så att det inte stod något i det, typ. Okej. Men det ska jag, men det är vänta allt... in så ska vi elda upp er. Ja, alltså det ska eldas. Kan sluta lura massa ja, men det är så jävla YouTube-brudar på deras pengar. Ja, men det känns ju åsnär. Typ som alltså, åsnär. Här, Mia. Var det den du tog? Om hamburgaren heter Mia. Ja. Det är mer än oklart. Eller har vi fått fel? Jag ska få en stark i alla fall. Ja. Tog du också en dubbel eller? Ingen aning. Men nu ska ni i alla fall få se live när jag häller den här hamburgaren. Typ i ansiktet. Alltså shit vad gott. Jag sa, eller Janne sa det precis när vi hämtade det. Ja, testa äta hamburgare med skägg. Alltså det är någonting som jag är taggad på att se. Ja. Behöver inte. Vi har båda två fått liksom en liten hamburgertallrik här. Det här är Pyrres burgare. Kan hamburgarna skåla liksom? Ja, det ska de göra. De ska skåla. Är du svinhungrig eller? Du bara, gud vad du ska hålla på att fixa. Jag måste ju ändå säga att jag åt ju precis lunch innan du hämtade mig. Ja, men så, jag det, gjorde... så det här är min efterrätt. Ja, men det alltså, är en bra efterrätt. Alltså det är jävligt. Okej, först den kameran då. Fram med dem så här. Åh jävlar, skål. Skål. Och nu hoppas jag att ni förstår att Birre är ett bra snubbe. Annars skulle jag aldrig någonsin bjussa på den här reklamen. Alltså eller? Verkligen, det där ska vi också prata om. Men hörru, ja bra, klockan syns där också, jättebra. Alltså, jag känner, alltså om ni känner lite avundsjuka så är det helt rätt. För jag skrev då till Jan Emanuel och frågade, för att jag har börjat med den här nya grejen då, att man åker och liksom typ lyfter den här, och det är ofta så här ställen som jag verkligen genuint gillar. Och jag gillar, jag har ätit Frankrike förut, jag tycker det är otroligt, så det här är verkligen genuint. Men då skrev jag ett annat förslag som jag hade planerat liksom, bara för jag har blivit duktig nu vet du, och liksom planering. Och då skriver jag till honom och frågar, känns det okej att vi åker dit? Och då sa han, nej, då åker jag mycket hellre till hit. Och hit hade jag tänkt åka oavsett, men nu blev det perfekt eftersom vi båda känner Pierre. Men då svarade du, jag tar 50 000 för att åka till andra restauranger. Och äta någonting. Mm. Mm. Och det var 100%, du var seriös eller? Ja, jag ser. För det där är missbrukt om mig rätt, jag tycker att du är en... Nej, jag har svårt, vet du, om folk som säljer sig hela tiden och hela tiden gör reklam så här. Hej, här är jag! Och så säger de, det här är världens bästa strumpbyxor. Och sen så dag efter, du bara, nej! Det här är världens bästa strumpbyxor. Mm. Det är en hyfsat låg trovärdighet. Mm. Så om jag ska göra reklam för någonting som jag 100%, alltså som inte är någonting som här. Det är ju, jag gör reklam för Frankus för att det ägs av Pirre. Och Pirre är en fantastisk snubbe. Jag vill att det ska gå bra för honom. Såklart. Och hamburgaren är tokgoda. Den är otrolig. Men ska jag behöva åka och gå bort ifrån min egen vardag för att käka på en annan restaurang oavsett om det är jättegott?
Det är ingenting jag gör gratis. Om det är 50 000, nej, men det är ganska... Jag rör mig, jag kan röra mig någon kilometer, käka på stället. 50 000, det är okej. Men därför då hamnar du själv, för det var faktiskt det jag skulle fråga om. Det du sa nu att du inte gillar. Att typ influencers är så här, ena dagen är det ena strumpbyxan och andra är den andra. Och så bara att det blir väldigt ogenuint. Och så tycker jag att det blir när man tar betalt för att åka till ställen. För då är det så här, ja, jag gör det här för att jag får betalt. Det är väl mycket härligare att bara, ja men... Om jag åker någonstans för att jag tar betalt, då säger jag det. Jag är här, jag bussar, och jag får betalt för det. Jag skulle aldrig... Men då blir det inte genuint. Då tipsar du för att du får pengar och inte för att du vill. Jag säger ju till... Det är inte så att de som tittar inte vet om att jag har fått betalt. Jag hade inte gett mig själv 50 brak för att åka och käka på någon krog. Jag hade inte heller gjort det. Bra reklam för mig själv. Det känns som att vi äter i olika takt. Men alltså, du svalde den där hel. Mm. Men nu ska vi se om vi kan få lite rätsida på det här då. För det är ju, har ju varit väldigt mycket skriverier. Och du har ju varit på varenda löpsedel, känns det som. Sen i måndags. Right? Ja. Mm. Då du och Skyttedal gick ut och berättade att ni... Det är, alla skriver ju överallt att det är ett nytt parti. Ja, men det är inget parti. Det är ett parti. Då kan du gå med som medlem. Mm. Och du registrerar dig för att du tänker att vi ska ha ett nytt parti som ska rulla vidare, som alltid kommer leva. Jag har ingen vision om att jag ska skapa någonting, ett nytt parti. Utan det vi har gjort, det är en samlingslista. Och skillnaden är att ett parti, då är det ju såhär, okej, här är bara sossar, här är bara moderater, här är bara och sånt. Här har vi tagit in, listan består av, jag är sosse, Sara är kristdemokrat. Sen har vi Peter som är miljöpartist, fast vettig ändå. Tänkte den kombinationen, den är ganska sjuk. En moderat som har en sosse till. Alltså det är alltså en blandning av olika folk. Men är det här folk som har varit aktiva nyligen? Ja, alldeles nyligen, i sina partier. Och det man saknar i svensk politik och i europeisk politik, det är att man fokuserar på lösningen. Mm. Lyssnar du på två politiker, så det första de gör, de bara så här, gnäller på varandra. Så här, varför gör du så här? Varför gör du så här? Istället för att tänka så här, okej, jag hör vad du säger. Lite av det du säger är klokt. Jag tycker så här. Vad tror du om att om vi gör så här tillsammans så kan vi få till en lösning istället? Mm. Då har vi skrivit 10 stycken frågor, eller snarare förslag, som vi kan enas kring. Så vi säger, vad ska vi göra? Vi ska genomföra de här 10 olika förändringarna i Europa. Mm? Är vi överens om det? Ja, det är vi. Tycker vi lika i allting annat? Nej. Nej. Ska jag bli sur på dig om du driver en fråga som jag inte liksom, som inte är min hjärtefråga? Såklart inte. Mm. Driv dina frågor. Vi är överens om de här punkterna. Sen om du vill göra någonting mer, jävla, kör din grej. Och så, det är inte meningen som det är i partierna just nu. Om du tycker på något sätt annorlunda, då bara får du smäll på fingrarna. Mm. Och sen så ska de så här, dra dina, då ska de se till att ta de sakerna, som de uppdragen som du har fått. Så att du får fega, ryggradslösa politiker. Ja, så har vi gjort precis tvärtom. I och med att hela etablissemanget, det sista de vill ha, det är ju sådana här initiativ. De vill inte ha några som utmanar de traditionella partierna. De har ingen lust att det ska komma några nya in från sidan och liksom slå sönder det här gamla. Så det är svårt att komma in. Till exempel om du behöver ju, när du röstar, då måste du ju ha en valsedel. Mm. Så välj en valsedel som du säger. Jag är sosse, då tar du en socialdemokraterna. Det är 6000 olika valstugor. Jag får inte som ny, jag kan inte betala någon. Jag kan inte säga så, vet du vad, jag vill göra som sossarna, eller som moderaterna. Jag vill att ni delar ut alla våra valsedlar till valstugorna. Jag betalar för det, inga problem. De bara, no, det kan du glömma. Mm. Så jag måste alltså hitta folk som delar ut de här grejerna, alltså de här valsedlarna, i 6000 olika valstugor. Du förstår att man jobbar i motvind. Men det finns ett knep som gör att vi kan ta ifrån makthavarna deras makt genom att se till att verkligen boxa till etablissemanget. Det är att ni tar en tom valsedel, skriver folklistan på den tomma valsedeln, sen kan ni skriva Jan Emanuel eller vilket namn ni känner, och sen röstar ni. Och där har vi liksom snuvat makten och etablissemanget på det de sist av allt vill bli av med, deras egen makt. Så att då kan man alltså rösta på er? Jajamensan, du kan antingen... Vi kommer... Men vad röstar man på om jag då skriver folklistan Jan Emanuel? Då röstar jag, i och med att det nu inte är ett parti, så röstar jag då bara på dig, eller? Ja, du röstar på de personer som står på listan. Och beroende på hur många röster vi får. Får vi 170-180 000 röster, ja då kommer jag in. Mm. Om vi dubblar det, ish, 150 000 till ungefär. Då skulle Sara komma in. Exempelvis, du bara, men det här låter ju kul faktiskt. Mm. Jag kör.
Då skriver du så här, folklista, och så skriver du ditt eget namn. Och om du kan få fler röster än mig, japp, så åker du förbi mig. Då är du den första på listan. Om du bara samlar tillräckligt mycket folk, så kan du rent demokratiskt skriva ditt eget namn på våran lista och åka med oss till Europaparlamentet. Första gången i världshistorien, svensk historia, där vi öppnar upp för helt vanliga människor att kunna ta sig in på en lista och följa med till Europaparlamentet. Men är det här någon ny lag eller någonting som har gjort det här möjligt? Det eller har man alltid kunnat gjort så här? Det är ingen som har sett möjligheter, tror jag. Jag tror att ingen har förstått grejen är att, och vilket man också nästan har lyckats dölja, är att 60% av alla beslut som tas i en kommun, det kan man ju tycka, det är en sån här kommunal angelägenhet. Mm. Så här, kommunal nivå, fan, du fattar, en liten kommun. Men 60% av de besluten som tas där, de påverkas av EU-besluten. Mm. Så vi har alltså lyckats i Sverige, inte nog med att vi betalar, jag tror nu ungefär 52-54 miljarder om året. Det är alltså lika mycket som hela grundskolan kostar, ish. Det skickar vi till EU. Dessutom att vi skickar de här pengarna, så har vi också alltså gett bort makten till EU på ett sånt sätt så att 60% av beslut som tas i kommunerna tas av politiker i Bryssel som du inte har möjlighet att rösta bort. Alltså, förstår du hur dåligt vi har förhandlat? Och det vi behöver göra, det är att ta tillbaka den makten. Våran idé när vi kommer ner till Bryssel, det är inte att så här göra som alla andra. Så, åh, gud vad det är härligt med så här, EU, bara bra grejer. Här får ni mera pengar, här får ni mera makt. Vet du vad? Nu är det Sveriges tur. Vi har pyntat in hundratals och åter hundratals miljarder i det här projektet. Vad har vi fått? Vad har vi fått tillbaka liksom? Vi har hela tiden bara gett och gett som du duktiga svenskar, bäst i klassen. Vi ska följa alla regler, vi ska betala som man ska. De andra länderna, de garvar åt oss. Ja. De säger till oss, de bara, bra Sverige, bra jobbat. Det de egentligen säger, de garvar och tänker, ni pröjsar, ni begär ingenting. Vi tar er makt, jättebra. Vi tar era pengar och ingenting tillbaka. Och nu ska vi se till att få till en bättre deal för Sverige. Mm. Att sätta så här, lyssna på den här. Och det här kan folk bli favoriserade av. Sverige först. Och då menar du att man bara ska tänka, Sverige först. Liksom. Det låter ju nästan så här, typ rasistiskt. Ja, Sverige först. Mm. Svenskens intressen först. Svenska medborgares intressen liksom. Först liksom. Det är vårat land först. Tillbaka med makten och kräv någonting för pengarna. Det är en viktig grej. Men det är ju det som har gjort att etablissemanget hela tiden har kunnat köra sin grej. För att det är för få människor som vet om hur sjukt dåligt Sverige har förhandlat i EU. För att EU, alla så här, vem bryr sig, skit i det, det blir bort i Bryssel, det påverkar inte oss. Mm. Hur många är det som bryr sig om EU-valet överhuvudtaget? Mm. Inte speciellt många. Nej. Men de som i grunden känner att någonstans så här, ja men det känns, svensk utveckling i Sverige, det håller på att gå åt pipsvängen. Vill vi göra någonting åt det här? Vill vi ge etablissemanget en örfil och skicka in några stycken som kommer röra runt i den där grytan så de kommer åtminstone få huvudvärk? Mm. Är det någonting jag kan garantera? Det är att jag kommer kunna skapa huvudvärk i den här byråkratiska kolossen för att det ska bli bättre för Sverige. Mm. Men hur funkar det där rent krasst då, i och med att du har varit, därför det stod ju också att du blev utkastad från Socialdemokraterna, och det stämmer inte eller? Nej, det stämmer inte att jag blev utkastad från Socialdemokraterna. Ja, men det stod något sånt, du fattar. Ja, men det är ju också så här, det här är mediadramaturgi. Det betyder att media, för att de ska kunna sälja en tidning, om de skriver så här, Jan Emanuel har i samarbete med partiledningen tagit en timeout ifrån partiet. Så alla bara, vad är det för spännande med ja, det? Ja, det där klickar vi inte men på. Men skriver man så här, Jan Emanuel utkastad. Alla bara, ja, nu har hänt någonting. Han har klappat till dem på krogen. Eller det är någonting händer. Och så får de massa klick och de är nöjda. Så de måste liksom vrida det liksom. Och då tänker jag så här, jag kan inte vara medlem i sossarna samtidigt som jag startar en egen valsamverkan. Nej. Alla fattar. Ja, men det fattar man ju. Ja, och det är klart att då snackar jag med dem. Vet du vad, det här ska jag göra. Och de bara, vad tråkigt liksom. Men ja, då får du väl tyvärr köra din grej. Vi hade gärna sett att du var kvar. Men som sagt, du är välkommen tillbaka när du liksom är klar med ditt. Mm. Jag bara, ja. Och så kör man. Hur kom det sig att det var just du och Sara Skyttedal då, som liksom, för jag antar att det här var din idé typ. Ja, jag höll på med det. Det känns som att det är, ja, men det tog, något du har knoppat på. Vi drog ihop det här för ungefär ett och ett halvt år. Jag och en annan sosse som satt i Europaparlamentet tidigare och som också var närmaste man till Håkan Juholt som var partiledare för sossarna tidigare. Och vi satt och pratade primärt om Sverige och hur utvecklingen har varit och hur allting. Ja, för du är jätte missnöjd med typ alla politiker. Jag är så sinnessjukt missnöjd. Ah. Och då säger en snubbe till mig så här, vet du vad? Nu har jag hört dig i år i debatter, på poddar, i du skriver debattartiklar. Du skriver och tänker bra saker, men gör något då. Ah. Man säger,
Och det är ju det som är grejen. Det är att okej, nu offrar jag min bekväma vardag för att göra någonting som faktiskt är bra för Sverige. Hallå Lukas. Jag är på väg, jag är på väg. Det är lite jidd med trafiken bara. Vad är klockan nu? Är hon... Ja, vi är på väg nu. Var det något du hade glömt eller är jag som ser? Jajamensan. Okej, men vänta, nu ska vi se. Du får nog kanske fixa det där. Okej, men summan och kardemumman, ni vill vinna röster då i EU-valet. Exakt så. För att göra en bättre deal för Sverige där man faktiskt vågar sätta Sverige först för en gångs skull. Gud vad jag blev stressad nu, helvete. Okej, hur viktigt är det här? Du ska göra? Men det är rätt viktigt. Jag skulle vara där för en kvart sedan. Ja, dra åt helvete. Okej, vi kör på. Troligtvis inte lika kul som att prata med dig. Nej, alltså det är det jag lite känner. Jag känner mig lite besviken, men det går bra. Låt någonting, då får man se till att då får man se till att hålla det. Ett segment som jag har i varje avsnitt är något som jag kallar för Hata stolen. Där det är 5 stycken frågor som jag kommer ställa. Och du får välja att passa på 2 frågor om du skulle vilja det. Men det låter som en lek man gjorde när man var liten. Ja, men lite så. Och om du öppnar det där lilla facket där nu utan, så ser du att längst ner i lådan så ligger det en burk. Ja, det här med, är den här påsen med vitt pulver? Ja, exakt. Är det någon speciell färg? Den är röd och gul. Det är en stor jävla burk. Kan du visa kameran vad det är? Ja, nej, men det är klart man åker runt med en svullen burk med surströmming. Det är inget konstigt faktiskt. Men vad tror du den är till då? Ja. För du måste ju rent krass svara på 3 frågor för att komma undan då. Ja. Men om du skulle vilja svara, eller skippa alla, du bara jag tänker inte svara på dem här. Då kommer vi öppna den surströmmingsburken. Och så kommer du även få smaka den. Givetvis så vet jag att man inte kan öppna den i bilen, så det kommer vi att lösa. Ni, efter ni hade gått ut med det här i måndag, så hade ni en jävla massa journalister efter er som sprang efter. Och ni flydde ju egentligen genom att hoppa in i en helikopter som stod på gärdet. Och den lyfte ju och ni vinkade så fint av dem. Men vart drog ni? Får man göra först en liten omskrivning av verklighetsloppet? Ja, absolut. Vi valde att först tvinga de här fina reportrarna att lyssna på ett helt avsnitt av alternativmedian. Så vi vände på hela maktfördelningen i media. Och sen istället för att vara kvar så som alla förväntar sig och säger, nu ska vi få ställa våra frågor. Vi bara, vet du vad? Det är inte ni som bestämmer längre, utan det är vi som bestämmer. Så vi väljer att dra härifrån. Och de bara, nej, vi vill. Vakterna bara, haha, det får ni inte alls det. Utan ni får vänta tills imorgon. Och sen drog vi iväg med helikoptern. Och vart drog ni? Då stack vi ut till universitetet, för där skulle jag sen kontakta partiet. Jag behövde komma ner för att kontakta min arbetarkommun och för att kontakta partisekreteraren för att säga att nu så skickar jag mitt utträde ur partiet. Wow, tack. Det känns stort att du berättade först i min, hoppas jag. Eller har du berättat någon annanstans? Nej. Yay, kul! De har å andra sidan inte hotat med en burk med surströmming. Du är livrädd, alltså jag trodde fan inte jag kunde få Jan Emanuel eller Skraj. Men nu vet ni alla att ta fram surströmming så. Har du någonsin kommit in svinbakis eller fortfarande lite berusad i riksdagen? Måste man ange antalet gånger eller? Ja. Oh, nej, det har hänt både en och flera gånger. Okej, fråga nummer 3. Du hade inbrott i Norrtälje för några år sedan. Och du fick ju tag på dem som gjorde det. Jag har fan med att jag läste att du fick in lite olika tips och grejer. Men du gick ju även ut med typ en, inte en hittelön, men alltså att någon skulle få deg om de kunde komma med tips, och så att du skulle kunna få tag på dem. För det var någon som fick pengarna väl? För du fick ett tips och du fick ju tag på dem. Och de lämnade tillbaka stöldgodset. Godset. Fick personen i fråga, eller vad det nu var, företaget, pengarna? Vilka var det som fick det? Om du ställer frågan till dig själv och tänker så här: hur stor är möjligheten eller trovärdigheten att jag skulle gå ut och berätta för någon som har gett mig den tjänsten, så att jag kan förklara för de här individerna att jag inte riktigt uppskattade att de gjorde inbrott hos mig, att de nog skulle sluta vara tjuvar. Och de insåg att ja, men det skulle de faktiskt sluta med. Att jag skulle här, ge ut namnet på den personen som tack för kaffet. Jag skulle hellre skära av med tungan och armarna än att göra det. Det är vad man kallas om man berättar sånt. En golare. Ja. Exakt, och du är ingen golare. Hur mycket pengar var det? Jag läste det här. Det var, men det kan du säga, för det stod i tidningen. Ja, jag brukar bara dra tillbaka. Jag tror det var en hundring eller 2. Ja, 100 tror jag det stod. Fjärde frågan. Så det kom ju ut en artikel för inte jättelänge sedan om att de hade hittat kokain i riksdagen på toaletterna.
Tror du att det var politiker som hade brukat den här vita pulvret, eller tror du att det var gäster i riksdagen? Som om gästerna bara, nej men vi glider in på parti, där partisterna sitter, i deras rum, och så bara drar vi ladd där. Kvästligt. Nej men det är klart som attan, alltså, om du bara är en gäst i riksdagen, om du säger hej, jag är besökande, du får inte ens gå in där. Nej. Det är klart att det är tjänstemännen och politikerna som har laddat. När Vänsterpartiets ordförande får frågan så här, ja men är det där med att ni drar ladd på muggarna? Och hon bara, vadå? Men hur är det på era toaletter då? Ja, oh, just. Och journalisten, hon bara, eller vadå? Men vi har hittat kokain hos er. Hon bara, ja, men på era toaletter då? Ja, men alltså ungefär, man bara, vad säger som, alltså, när man var liten och man sa, ja men du då? Ja, men du då? Ja, men vadå, tror du att det behövs såna grejer då för politiker för att hålla sig sharp och liksom... Tror jag, alltså återigen, jag fattar om du... Nej, jag tror att politiker har precis lika tråkigt som vem som helst. Det är nästan så att man blir så här... sugen på... testa. Nej men att folk är så här, oh my god, det var likadant. Alltså det här är ju lite för mycket information kan man ju absolut tycka. Men jag har ju hört till och med att poliser som beslagtar till exempel droger och alkohol och allt sånt där. Det är ju något som samlas i ett typ av stashrum liksom. Och det kan ju absolut hända att en annan polis går in där och... Men du menar att poliser också är människor? Det är helt sjukt alltså. Det där kunde jag aldrig lista ut faktiskt. Nej, alltså det är kul att jag kan lära dig någonting också. I och med att jag är en så jävla smart tjej så har jag tagit den tråkigaste och den lättaste sist. För man brukar oftast tänka, jag sparar på den här passningen. Har du ringt in sjuk till riksdagens talarstol? Bara, nej, jag kommer dit för att jag har varit sjuk eller för, ja, men för att du fula mig liksom. Ja, men antingen fula dig, du kanske har varit på en efterfest och inte avslutat festen. Nej, alltså, vi har inte samma regler som alla andra. Vi fortsätter ju att få betalt även när vi inte jobbar. Mm. Så där behöver du bara ringa in till partikansliet och säga, finns det någon som kan, alltså hur mycket folk finns det nu? Kan någon annan gå in och rösta för mig? Mm. Om jag försvinner blir det så pajar jag någon majoritet eller så. Mm. Så man behöver inte ringa in och sjukanmäla. Okej, men snyggt jobbat då! Ja, tack så mycket. Men har du känt någon gång under alla de här, eller alltså under din resa eller vad man säger, har du blivit bränd? Puh. Många gånger? Ja. Vill du berätta om någon av gångerna eller? Det är så här klassiska grejer, du vet, man har liksom blivit charmad av någon som man trodde var en vän, riktigt snuskig snubbe som jag faktiskt hängde med ett tag och som är extremt manipulerande. Alltså han är ju din, nu har jag fattat, det är en sjuk lirare. Mm. Men han fick mig att både gå in med pengar i ett bolag som var fake, och han fick mig också låna ut pengar. Det han nu får göra istället, det är att han kan inte vara i Sverige. Han kan inte träffa sin familj. Han wastade sitt liv för att tjäna då totalt var det typ 1 miljon. Mm. Och tyckte man att det är värt, bara haha, nu har jag fått tag i 1 miljon, hur länge räckte den? Den är slut för länge sedan. Mm. Men han kommer ifrån tills den dagen han har betalat tillbaka till mig med ränta, så kommer han behöva tänka varje dag han vaknar, hur ska jag göra idag för att inte träffa någon som Janne känner, honom eller någon annan som han har som letar efter mig för att han ska ta tillbaka Jannes pengar. Mm. Och nu kan det här låta så här, och vadå, har du folk som letar efter dem som är skyddade i pengar? Och det är ganska klart att jag har. Är det olagligt? Såklart att det inte är. Såklart att det är upp till mig att se till att få tillbaka mina pengar. Jag får inte stampa på karn, men jag får såklart se till att jag får tillbaka mina pengar. Och så ska man agera. Jag vill understryka i det här resonemanget, så att ingen förväxlar vad som är kriminellt och inte. Att kräva tillbaka pengar man har blivit blåst på, det är varje människas, ja faktiskt plikt också tycker jag. Men det är varje människas rättighet. Att däremot, du får inte stampa den personen som är skyldig pengar. Men du får jaga honom tills han har betalat tillbaka. Mm. På alla de sätt som är lagliga. Mm. Och det gör jag. Kan du ge ett exempel på vad ett lagligt sätt att jaga är? Du kan få påminna personen varje dag genom ett ombud på dennes dörr och knacka på och säga hej, du har väl inte glömt att betala? Mm. Det är fullt lagligt. Kolla här nu vet jag inte riktigt. Ja, nu kommer du bli superarg. Fan, jag hade ju hunnit liksom. Det hade du. Men alltså, tror du på riktigt att du kommer få tillbaka de här pengarna då? Ja, jag kommer definitivt. Du kommer få tillbaka, you gonna make it happen. Jag tvivls utan. Tack snälla brori. Snälla brori, så var det värsta. Ja, tack BookBeat för att ni är med och sponsrar.
Glöm inte att gå in och lyssna på Jan Emanuels bok. Använd koden SONDAGJANNE så får ni lyssna 60 dagar helt gratis. Lista, vad det är jävligt spännande det här. Det ska bli väldigt spännande att följa din resa. Vi kommer ner någonting. Kommer du leta efter dig? Ja, jag sitter i en... Det kommer, kommer du inte att tro på, men en Tesla. Skriv en låt som du tycker är såhär, jag brukar alltid avsluta med det. Typ, det good vibe brukar jag säga, men du kan också ta din ringsignal liksom, om du vill göra enkelt för det. Förstår? Nej, men jag kan ta fram... Och tack snälla för att du gästade. Den där får man bli man på gott humör då. Eller det känns som någon som sitter och kanske röker en joint på stranden. Det är reggae, det har jag aldrig sett. Oj! Ja, men tack då Janne för att du gästade. Mm, och så lite. Det känns det väldigt stort. Man ser ju att de är politiker. Ja, jävlar vilka politiker. Jag dör. Ja. Säg. Ska man hälsa och sånt? Ja, men det tycker jag. Malin. Marcus. Trevligt. Tjena, tjena. Hej, Jakob. Malin, trevligt. Så ni snor Janne från mitt i en intervju här, så snor ni han. Nej, vi var klar. Vi var på väg när ni ringde. Vi hörs någonting. Puss och kram, hej då. Så vad är det som för sig då?